Ja, vi börjar närma oss summeringsläge och till detta ändamål så vill jag kalla fram på scen Annika Ros, vd Jernkontoret, Göran Björkman, vd Aleima och Martin Lindqvist, vd SSAB. Och de får väl ändå en applåd. En sån dag. Och jag ser, oj, här kommer det med anteckningar och huvudet fullt av idéer. Hur kan vi sammanfatta den här dagen? Ska vi låta dig börja göra som vi inte har sett på scen tidigare idag? Ja, man kan ju välja att titta på problem eller möjligheter. Jag tycker att titta på möjligheter. Det händer jättemycket i svensk och global stålindustri kopplat till energi, energiomställning, elektrifiering. Svenska företag är teknikledare. Som vanligt jag besöker, vi är ett innovationsland. Jättestora möjligheter att göra något bra för samhället och för våra aktieägare och för våra medarbetare allihop. Är det några särskilda godbitar eller insikter så som du tar med dig hem till företaget? Ja, då ska jag börja med ett problem. Då. För det, jag satt här på min lilla stol och tänkte på en sak. När vi pratar om kompetens, det är självklart att vi... Men vi fokuserar på att fler ska gå på bergs så att vi får fler materialingenjörer. Och det är självklart att vi ska ha en behovsstyrd utbildning och så vidare. Och det är självklart att du sa att vi måste börja underifrån i grundskolan. Men jag tänkte på en sak och jag ska dela person. Min fru jobbar i grundskolan. Och jag kan säga, det är frustrerande att höra hur lite tid de lägger på undervisning och mycket tid de lägger på massa annat problem. Nu är jag så gammal så jag gick i grundskolan på 70-talet. Jag hade jättebra lärare. Men om du är en elev i skolan idag som tycker om matematik, kanske duktig på matematik, hur stor chans tror ni är att den väljer bli mattelärare eller att den väljer gå till näringslivet? Det är inte konstigt att PISA kanske inte ger så bra resultat. Vi måste bli bättre på matematik i skolan och några måste stanna kvar och bli lärare. Där tror jag vi har, det tror jag är ett av grundproblemen. Mm, tack. Martin, takeaways från det här då? Nej, men att vi har en väldigt bra startpunkt och att vi som industri ligger i framkant globalt. Att vi är en viktig och integrerad del av inte bara värdekedjor utan faktiskt en förutsättning också för samhällets omställning. Sen håller jag med Göran, det finns en del problem men jag blir ändå upplyft av att vi faktiskt har lösningarna på de problemen. Det handlar bara om att göra rätt saker och göra det tillsammans. Vi har lösningar på det vi diskuterade per effektproblematiken. Vi har lösningar på utbyggnaden av el. Vi behöver bara göra det. Och vi påminns en sån här dag också om hur bråttom det är om vi ska behålla det här ledarskapet. Och att inte bara stålindustrin är beroende av att vi behåller ledarskapet och jobbar på i högt tempo utan faktiskt hela värdekedjan och hela samhället. För vi är en industri som står för 7-8% av världens koldioxidutsläpp och så länge vi är överens om att vi måste göra någonting åt det så ställer det väldigt stora krav på oss som industri och det tycker jag vi är beredda att axla de kraven och leverera på de förväntningarna som finns och då får vi bara absolut se på problemen men framförallt fokusera på lösningarna för de finns där och det gör mig väldigt förhoppningsfull för framtiden. Mm, tror jag. Och Annika, jag har suttit där, jag har sett hur du har antecknat vilt under hela dagen. Vi har haft ett tema EU har vi haft och forskning har vi haft. Vi har pratat också effektförsörjning och kompetensförsörjning inte minst. Då. Är det någonting från varje del som du har fastnat hos dig som du vill lyfta? Ja, om vi börjar med på EU-sidan då. Nu ska jag titta på mina anteckningar faktiskt, för att det var en del ganska bra citat här tycker jag. Vi pratade en del om statsstöd och ja, då såg vi att vi gillar ju inte statsstöd egentligen. Då fanns det ju förslag på lösningar. We love the single market, fix it. Och det bästa vore att EU tar sig samman. Så det är kanske en uppmaning då till EU som vi kan hoppas på. Men här finns det också en hel del för oss företag faktiskt att göra också. Du var inne på Martin att vi kanske måste titta mer på lösningar och föreslå istället för bara säga nej. Föreslå vad kan vi göra då för att det ska bli bättre. Det är väl en sak som jag tar med mig från den biten. Om vi tittar på elsidan
Det är väl ganska uppenbart, det är bråttom. Vi behöver el, vi behöver kapacitet, vi behöver förbättrade tillståndsprocesser. Vi behöver jobba väldigt mycket tillsammans för att skapa de här lösningarna, så det var Martin inne på också. Och sen så har vi kompetensförsörjning. Ja, vi behöver väldigt mycket där också. Vi har väldigt mycket, det tycker jag också vi kan påpeka. Vi har otrolig kompetens i den här industrin. Vi ligger väldigt långt framme. Så att det är väldigt viktigt att vi då kan fortsätta med rekrytering in till branschen. Så här är också en fråga som jag tycker den sista föredragshållaren pratade mycket om. Ja, men hur kan vi göra det här attraktivt? Hur kan vi bli mer attraktiva för de här ungdomarna? Och det är någonting som jag tror alla måste hjälpas åt. Vi har väldigt stor del i branschen verkligen för att visa vad vi kan erbjuda de yngre. Och det är mycket. Mm. Är det någonting som Annika säger som väcker några idéer hos er, Göran? Jag tänker på det med bråttom. Det finns en risk att det blir till slut pojken och vargen. Vi har pratat om det så länge. Men jag tycker Dilip hade en bra presentation. Vi släpper också ut och vi ska minska det, men vi släpper inte ut så mycket. Utan vår stora roll i branschen är att hjälpa våra kunder bli mer hållbara och släppa ut mindre. Och ni var absolut först. De första vi pratade med var Hybrid. Nu är det rätt många, om det är koreaner eller sydeuropeer, det är många som är på den här frågan nu. Och vi har ett teknikledarskap i Sverige. Och det måste vi liksom kunna få göra nytta av, och då behöver vi mer effekt. Så det är någon slags bevis på att andra håller på och vi måste skynda på lite. Mm. Martin? Och det är rätt, Göran. Skillnaden är att vi har börjat. Vi är faktiskt mitt uppe i det. Vi pratar inte bara, vi planerar inte bara för lång framtid, utan vi gör det faktiskt här och nu. Sen behöver vi öka tempot. Ja, men jag menar, jag vill att det ska vara förutsättningarna. Ja, jag med. Sen tycker jag det här med kompetens är otroligt viktigt också, det som Annika är inne på. Men vi är en attraktiv industri. Vi är det. Och vi kanske är dåliga på att berätta det, och vi kanske är dåliga på att sprida det budskapet. Och jag tror att vi är en i grunden attraktiv industri. Vi finns på lite udda orter, absolut, men det finns möjligheter. Jag tyckte exemplet med Ludvika var väldigt bra. Det finns ett annat exempel, Skellefteå. Man lockar talanger från hela världen, så det är ju inte heller omöjligt. Och har det gjorts förut så går det att göra igen. Och varför skulle inte vi klara av att göra det då? Så att det handlar mer om att räta på ryggen lite, visa lite självförtroende och faktiskt berätta om vår industri som är en framtidsindustri och som inte är en del av problemet utan faktiskt är en lösning på många problem. Viktigaste medskick till politiken, vad kan det vara, Göran, utifrån det vi har hört idag? Ja, det var det jag sa alldeles nyss. Det är jättebråttom med effektutbyggnad. Det jag sa tidigare, det är liksom det hela utbildningssystemet. Den svenska skolan funkar faktiskt inte så bra. Och det är inte bara politiken, det är vi själva också. Jag tyckte det var någon som sa det så bra, att vi ska inte bara gnälla på EU, vi måste faktiskt vara där och leda och berätta vad vi vill. Men det känns ju inte bra att liksom vår hemmaplan i EU, där vi, liksom, vi vet att det är problem med kineser och det är problem med andra, att det inte funkar med konkurrensen där. Det måste vi liksom hjälpas åt dem. Och det riktar jag också till politiken. Mm. Martin, någonting till politiken? Jag gillar ju det svenska systemet där politiken ställer krav på industrin. Industrin ser affärsmöjligheter och då går det väldigt fort. Och då måste politiken växla om och bli möjliggörare. Och det kan jag sakna, tempot i den växlingen och skapa förutsättningar. Det måste vi göra. Vi kan inte bara peka på politiken och skylla på politiken. Vi måste gemensamt hitta lösningarna. För att, som sagt, när vi ser affärsmöjligheter och våra kunder ser affärsmöjligheter, då tenderar det att kunna gå riktigt fort. Och det är positivt. Mm. Då ska vi bara se till att skapa de rätta förutsättningarna. Mm. Och där har vi naturligtvis ett stort ansvar själva också. Mm. Visionen 10 år, Annika. Vad tänker du, vad har vi åstadkommit på 10 år? Sammanfattningsvis. Väldigt kort, jag vet, det är omöjligt, men jag tror ni har sett ni? Allihopa. Ja. Det har varit många exempel på vad som pågår i branschen. Och man ser mer, det är en otrolig aktivitet. Så att här är vi, lever visionen, skulle jag säga. Och sen så är vi också, vi är mitt i den. Det är en vision som slutar vid 2050, så den är ganska lång. Så vi har ju en bit kvar att jobba på. Men jag skulle säga att vi är väldigt mycket på god väg. Mm. Vad blir kommande 10 års utmaningar, Martin?
Det är just det vi har pratat om. Klara av den här, inte bara omställningen av stålindustrin och värdekedjan, utan omställning av hela samhällen till ett mer hållbart resursutnyttjande. Sen gillar jag visionen, för när vi satte visionen 2014, då var den just visionär. Idag är det en självklarhet, så att vi är ju mitt uppe i det. Skulle vi sätta visionen idag? Jag menar, vi är ju där. Och vi jobbar i alla bolag och i hela samhället stenhårt mot den visionen. Men när vi satte den 2014, då kändes det långt borta, väldigt visionärt. Ja, härligt att få ett kvitto att det ändå funkat över förväntan, får man ju säga. Ja, men på något vis så har ju omvärlden sprungit ifatt oss på det sättet. Ja, det är fint. Göra. Jag håller med Marcus. Jag tyckte han sa det bra. Den är ju mer relevant idag än det var när vi satt den. Och jag tycker det är jättepositivt. Energiomställning, elektrifiering. Det kommer att göra världen bättre och det är bra business. Det är bra för våra företag. Och återigen, vi är teknikledare i det här landet och låt oss fortsätta vara det. Here, here. Stort tack för denna kärnfulla sammanfattning av Ståldagen 2023. Ja. Och det är dags för oss att avsluta denna koncentrerade eftermiddag, Ståldagen 2023, på temat konkurrenskraft. Det här har spelats in, det har streamats under tiden som ni vet som följer oss på distans. Kommer också finnas tillgängligt via Jernkontorets hemsida så småningom. Tack alla medverkande, tack publik i lokal och på distans. Då går vi mot julen tillsammans också kommande 10 år med den fasta förvissningen att stål och ni formar en bättre framtid. Tack för den här gången. Hej då! Men som en slutpoäng här så vill vi självklart tacka dig också, Karin. Ja, vad trevligt. Ja, så du får också ett sånt här diplom och en gåva till Järnfonden och vår fantastiska honung. Tack så mycket. Tackar. Tack så mycket. Får vi mingla nu, Annika? Vi minglar nu. Nu får vi mingla! Vi ses där ute. Tack!